I den här filmen ska vi gå igenom hur du som IPTV-kund installerar Comhem TV Hub. I lådan som du fått hem hittar du allt du behöver för att komma igång. Comhem TV Hub, fjärrkontroll med batterier, HDMI-kabel, nätadapter och en nätverkskabel. Observera att du inte behöver något programkort med Comhem TV Hub. Kablarna som följde med i förpackningen kopplas in från vänster till höger. Vi börjar med att sätta i nätverkskabeln i det andra uttaget från vänster. Den andra änden av kabeln ansluter du till valfri LAN-port på din router. För att du ska få den bästa upplevelsen ska nätverkskabeln alltid vara ansluten, även om du har tillgång till wifi. Detta för att du ska kunna se alla dina kanaler, göra snabbare kanalbyten och förhindra fördröjning av tv-sändningen. Sätt i HDMI-kabeln i det tredje uttaget från vänster på TV-hubben. Den andra änden kopplar du in i valfritt uttag märkt HDMI på din TV. Anslut sedan nätadaptern i uttaget längst till höger på TV-hubben. Andra änden kopplar du till ett eluttag på väggen. Därefter öppnar du batteriluckan på fjärrkontrollen och sätter i de två medföljande batterierna. Ett tips för att få upp batteriluckan är att lägga fjärrkontrollen mellan handflatorna och därefter skjuta luckan bakåt. Nu är själva inkopplingen klar. Följ sedan anvisningarna på skärmen för att slutföra installationen. Comhem. Starkare upplevelser.